Tackar. Och jag ska prata på ämnet att upptäcka runor. Och det här att en runsten, det skulle jag väldigt gärna vilja hitta. Det har jag hört ganska många gånger både från kollegor och intresserad allmänhet. Och, jag har också tänkt så själv flera gånger och ibland har jag faktiskt lyckats. Men frågan är varför ett sånt här fynd är mer attraktivt än något annat, som att till exempel hitta en stensättning eller en stenyxa. Varför skulle det vara så speciellt att hitta en runsten? Det kan man fråga sig. Och här, som inledningsbild, så valde jag den här bilden. Och det här föreställer Röstenen i Bohuslän. En av de märkligaste runstenarna med den äldre runraden som vi har i Sverige. Och vem mannen bredvid är vet jag egentligen inte, men jag tror att det är hemmansägaren och fiskaren Johan Niklasson. Det var nämligen på hans ägor som man 1919 uppmärksammade den här stenen. Det var då den blev känd för vetenskapen. Men för honom och hans grannar så hade man ju känt till den här stenen hur länge som helst. Den hade ju legat i toppen på en mur och man hade till och med använt den för att torka fisk på. Men så fick ju runforskarna reda på det. Otto von Friesen från Uppsala reste dit, målade upp undersökte stenen, målade upp den och tog den här bilden. Och bilden finns nu i hans samling i Uppsala universitetsbibliotek, men bara som ett glasnegativ. Och den kommer nu inom ett projekt som vi startar snart som heter Evighetsrunor, så kommer den här bilden och mycket annat material att digitaliseras. Det kommer bli en stor forskningsplattform. Men det var inte det jag skulle prata om, utan jag skulle prata om att upptäcka runor. Vi väljer en annan bild som är en annan gubbe på. Är någon som känner igen den här mannen? Han är nog ganska bortglömd nu, men det är Sven B.F. Jansson. Runologen, också känd som Runjanne, han som åkte runt och undersökte runinskrifter och som också blev riksantikvarie faktiskt under en period på 60-talet. Men hans passion låg hos runorna och runinskrifterna. Men han var lite bekymrad över en sak, och det var nämligen att han hade undersökt väldigt mycket nyfunna runinskrifter, men han hittade nästan inga runstenar själv. Den gåvan hade han inte. Istället har han berättat om andra personer som han kände som däremot var mycket bättre på att hitta runstenar. Och en av dem var faktiskt författaren Jan Fridegård, som en gång ska ha sagt till Jansson att han skulle vilja hitta en runristning, men helst så skulle det vara en runristning i fast häll så att man visste att det fanns på ursprunglig plats. Och då sa Jansson, ja, det där kommer nog bli ganska svårt att hitta en sån. Men så gick det en tid och så ringde Fridegård och så sa han: nu har jag hittat den. Och det var inte var som helst, utan han hittat den i Täby, Roslagsnäsby, precis in till en känd väg, och det var ganska exploaterat redan på den tiden. Och sen fortsatte Fridegård sitt sökande, och han hörde av sig lite senare och sa att han hade hittat en runsten som låg i kyrkogårdsmuren till Åkerby kyrka utanför Uppsala. Och den var väldigt svagt ristad, och då Jansson undrar, hur kunde du se att det här var en runsten? Och då ska Fridegård ha fått något mystiskt religiöst i blicken och tittat bort mot horisonten och sagt: runorna drog. Nu är jag en ganska skeptisk runolog, så att jag tror inte att runorna har egentligen den här inneboende kraften, utan jag tror faktiskt något annat som gör att vi hittar runstenar. Jag tror bland annat att det är tvärt emot vad han i början sa. Nyfikenheten tror jag kan vara en drivkraft. Och jag tror också känslan av att upptäcka något nytt, någonting som ingen tidigare har sett. Och sen tror jag också att det här att hitta den här fascinationen för att finna ett skrivet meddelande från någon som är nedskrivet för 1000 år sedan ibland och som faktiskt ingen har läst på hela den här tiden. Det är något väldigt speciellt. Ja? Ja, okej. Okay. Knäpper det. Ja, ja, okej. Okay. Det är inte mitt fel. Det är det säkert. Jag är inte så van. En annan ficka. Okej. Okay. Okej, okay, det var en dålig. Ja. Ja, tackar. Men det är egentligen ganska sällan som man hittar runstenar på det här sättet som Jan Fridegård
alltså att man aktivt söker efter dem, utan ofta är det tillfälligheterna som gör det. Och vi har väldigt många exempel på det. Det var till exempel en värnpliktig som 1941 höll på att bygga skyttevärn ute på Järvafältet vid Husby. Och så för att maskera eller kamouflera dem så rullade han av mossan ifrån berget. Och minsann fanns det inte en tidigare okänd runristning där. Det finns exempel om de två skolflickor som 1985 hade läst om runor i skolan. Och sen lekte de i en fårhage där i Kjula som de bodde och såg på en sten. Och så såg de direkt att det var runor. Och så talade de om det för sina föräldrar och de var extremt skeptiska. Men skolläraren kom dit och kunde konstatera då att nej, minsann, en tidigare okänd runsten. Och runor har till och med upptäckts också i samband med kälkåkning. Finns det ett exempel från Lidingö 1984 när en skolyngling kan man väl säga sladdade med sin snow racer över en häll och av snön som hade tryckts in i ristningsspåret så framgick det då att där fanns en tidigare okänd runhäll. Och denna person jobbar faktiskt numera på RAE har jag fått höra. Och såna här nyupptäckta runristningar de ger ju faktiskt fortfarande avtryck i nyhetsflödet. Vi tar några stycken som jag bara har plockat upp ifrån nätet genom lite slumpvisa sökningar. Och det längst ner här, det kommer ifrån Svenska kyrkans Twitterkonto. Att för att man ska veta att det handlar om en runsten så behöver man veta lite mer om den här händelsen. Och jag kommer att återkomma till den lite längre fram. Åh nej, tänkte kyrkoherden, står det. Och det är mycket ord om sensationellt och ovanligt och unikt här. Och det kan låta som en liten överdrift, men det är nog inte riktigt det. Därför att vi har ungefär 4000 runinskrifter i Sverige. Och bara de 2500 är runstenar. Men sprider man ut det här på de 1500 år som vi faktiskt har använt runor i Norden så blir det ju inte mer än 2-3 inskrifter per år. Så att det som vi har hittat kan ju bara vara en liten, liten bråkdel av det som en gång måste ha skrivits. Och det betyder att varje nytt fynd kan ju komma med något helt nytt, något oväntat som kanske ändrar riktningen en del på en del av vår forskning. Och runstenar och runhällar, de kanske inte alltid ger såna här jättemycket ny orientering. Men så fort vi har föremål, lösföremål med runinskrifter, då möter vi ofta något helt nytt. Och här har vi då ett exempel från Sigtuna, ett runristat djurben som hittades vid en undersökning förra året vid Drakegården. Och det här revbenet det satt då nedstucket lodrätt i en tomtgräns, en bra bit ner under marken. Och så är det som ni ser ristat på två sidor. Och på den ena sidan så står det så här, skiftum skifutt. Och det kan man ju undra vad det betyder. Men skiftum, det är helt klart en form av verbet skifta som också kan betyda dela och byta. Och med ändelsen betyder att det är flera personer. Det kan betyda vi skiftar eller vi skiftade, låt oss skifta kan det betyda. Men så har vi ordet skifutt. Och så dyker det upp, det här ordet, det kan jag inte hitta i någon enda ordbok. Så här har vi antingen ett okänt ord eller också måste man dela upp den här runföljden i två. Kanske innehåller en motsvarighet till ordet skid eller skida som kan vara beteckning för olika typer av plana trästycken. Allt från ved till reglar eller till och med skidor kan det vara en beteckning för. Så möjligen så skulle det kunna stå här skiftum, skido, ot, vilket så kanske skulle betyda låt oss byta ut regeln eller vindskivan eller något sånt. Men det låter ju väldigt konstigt. Men tittar man på andra sidan av benet så står det där skift. Och det ser ut som en imperativ form. Byt eller skifta. Så de två skulle kunna höra ihop på något sätt. Men så kommer den sista meningen då som är skriven med en helt annan hand. Och det står lyst kata abein. Och abein måste ju betyda på benet. Och lyst kan vara också en imperativ form av verbet lysta som betyder slå, träffa. Och då har vi ordet kata kvar. Och det kan, eller är troligen en böjd form av mansnamnet kati, eller kåte som det skulle översättas på nusvenska. Det kommer additivet kater som betyder glad. I så fall skulle meningen vara slå kåte på benet.
Jaha, det går att tolka det här rent språkligt, men vad betyder det här tillsammans? Varför har man skrivit det här? Det där med att byta ut regeln och så vidare, det kunde kanske ha någonting att göra med tomträttsföreningen Drakegården i det tidig medeltida Sigtuna eller något sånt, någon form av dispyt där. Men det här andra, hur kommer det in? Men det kanske inte alls har någonting med tomträtt och sånt att göra, utan det kanske är ett spel, det kanske är en lek som det här benet ingår i, som vi här har ett spår av. Så jag är väldigt tacksam om någon får några bra associationer och kan lösa den här gåtan. Och 1915, när det här benet dök upp, det var ett ovanligt lyckosamt år när det gäller runfynd. Jag tror vi registrerade en 15-16 fynd från Sverige av olika typ. Några är lite dubiösa, några tror jag faktiskt är sentida, men jag är inte helt säker. Men det är väldigt många. Men i år så har det tyvärr varit sämre, så att vi har några stycken. Och det första fyndet, det gjordes faktiskt redan i januari 2016. I Solna kyrka hittade man en tidigare okänd runsten, och det var på ett mycket märkligt sätt. Arkeolog som heter Åsa Berger och som jobbar på arkeologikonsult höll på med ett projekt att datera Solna kyrka, och hon och hennes kollega gick omkring och tittade på vinden och runt i kyrkan, och så plötsligt så tittade hon in i en liten nisch som finns inne i koret, fullt synligt. Vad ligger i botten på nischen? Jo, en tidigare okänd runsten. Vilket är ju rätt märkligt hur en sån sak kan dyka upp. Och man undrar, vi har ju forskat om runstenar till slutet på 1500-talet, och det har ju varit antikvarier sedan 1500-talet ute i Solna och har ritat andra runstenar. Varför har man inte sett den här? Och det vet vi inte riktigt, men möjligen finns en liten lösning om man går ner i ATA och tittar i bildmapparna där, för att här är en bild av koret taget 1920. Ni kan titta noggrant på ljusstaken ner till höger, och här har vi en liten bild tagen 1928 av Harald Feitel. Och då ser man att ljusstaken är borta, men det är en sak som är borta till. Nämligen väggen. Och istället har det kommit fram en nisch. Här, kolsvart, det ska den inte vara. Det här. Det har blivit något fel. Här skulle jag sett en förstoring. Det var det hemma. Och där ser man att runstenen faktiskt ligger där. Man ser kanten av den. Sen 1928 kom den här nischen fram. Men ingen har tittat i den av någon anledning. Och just han som tog bilden, Harald Feitel, han hade märkligt nog samma sommar rest runt i Sörmland med professor Elias Wesén. Och de hade målat upp och fotograferat 104 runstenar under en månads tid. Så att han hade sett gott om runstenar, och han hade till och med upptäckt en tidigare okänd runel, Feitel. Men den här stenen, den gick honom förbi, trots att han var så nära. Men inskriften på den här stenen är kanske inte så märklig, det står alltså så där, vilket är resterna då utav förmodligen Reisa Stein Fenna, alltså resa denna sten. Inte så där jättespännande meddelande från 1000-talet. Även om stavningen stan istället för stein är ganska ovanlig och kan kanske användas i olika resonemang. Däremot är stenmaterialet intressant, därför det här är en sten av röd sandsten. Och det vet vi från andra från annat håll, att röd sandsten vid medeltida kyrkor, det betyder ofta något speciellt. Förmodligen är det här rester av gravmonument, tidiga kristna gravmonument som har stått vid på tidiga kyrkogårdar, vid tidiga kyrkor. Och man kan alltså använda dem som indikationer på tidiga kyrkplatser, förmodligen då redan under vikingatid. Och det gör att då kan vi räkna Solna som en av de platserna nu i och med det här lilla fyndet. Men det här var ju norr om stan. Det hittas även runstenar söder om stan. Och i augusti så skulle familjen Sandell i Norrby i Haninge byta ut en trappa som de hade vid ett uthus på sin tomt. Och under trappan så låg den sten, och de flyttade bort stenen. Och så gick det några dagar, och sen så noterade frun i huset, Cecilia Sandell, att det på stenen fanns något ristat. Och hon underrättade Riksantikvarieämbetet. Jag fick reda på det här ganska tidigt, och direkt när jag såg den här bilden så tänkte jag, det här är nog en riktig runsten. På något märkligt sätt, så när det är äkta vara, så kan man till och med på bild se att det är då, att det inte är något sentida.
Så möjligen nu, om man ska tro lite grann på Fridegård, det kanske finns något som drar i runorna som inte går att förklara bort. Men jag åkte ut dit redan samma kväll som jag fick reda på det, och det visade sig att det här var ju bara ett litet fragment. Men å andra sidan, otvetydiga runor, rester av ett kors. Inskriften var väl kanske inte så märklig. Man läser ordet sin, sen läser man ordet Hjamvid. Och det är lite svårare att tolka. Men jag funderade ett tag och medan vi var på plats och sa att det skulle kunna, om man tänker sig att det är lite felstavat, så skulle det kunna vara namnet Hjelmvid, sa jag. Och då säger de så här, ja, Hjelmits backe, den ligger ju här borta. Och det är ju lite märkligt så här, och då tänker jag, något heter Hjelmvids backe i Haninge, då det namnet uppkommer inte hur som helst, utan det måste ju finnas på någon runsten i närheten. Jag hade inte riktigt koll på vilken, men det visade sig när jag kom hem att vid granngården Söderby, som bara ligger 1 kilometer därifrån, finns den här stenen. Och på den läser man då att Hjelmvid reste stenen efter Torgöt, sin son. Amunde ristade runorna. Så, namnet Hjelmvid på 2 stenar vid 2 gårdar så nära varann borde ju vara samma person. Och den där stenen är i så fall tillägnad Hjelmvid, för det ser man på böjningen av namnet. Och det här kan man ju då resonera vidare om. Till exempel då, är det så, var det så nära kontakt mellan de här 2 gårdarna att samma familj faktiskt har besuttit 2 gårdar intill varann, Norrby och Söderby. Så även ett sånt här relativt litet fynd kan innehålla ny information. Men så måste jag då återvända till det här som oroade kyrkoherden i Hagby. Och det var det här fyndet som ni säkert har hört rätt mycket om. Runstenen som dök upp i samband med att man drog schakt för en åskledare vid Hagby kyrka. Och man hade samtidigt en arkeologisk kontroll, och arkeologen på bilden, Emily Sunding, upptäckte att schaktet gick precis över kanten på den här runstenen. Och det här är ingen tidigare okänd runsten, utan den här finns med i Sveriges runeskrifter, men ingen har sett till den sedan slutet av 1700-talet. Men det roliga var att den låg faktiskt på exakt samma plats som den hade gjort på 1600-talet. Det är nämligen så att Hagby kyrka revs på 1830-talet. Och den låg tidigare då som tröskelsten, och man ser delar av ena dörrposten där. Så att kyrkan hade försvunnit, men stenen hade inte rört sig 1 centimeter sedan dess. Och sen var det tur också att schaktet gick där det gick. För hade det gått bara en halv meter närmare kyrkan, då hade man missat den här stenen helt och hållet. Och det som var roligt med det här fyndet är att man kan jämföra med de äldre avbildningarna. Här har vi Hardorfs och Leits träsnitt från 1600-talet, och här har vi stenen som den ser ut idag. Och man ser hur pass bra den här 1600-talsavbildningen är. Och det är faktiskt inte så mycket att korrigera i läsningen. Läsningen är stort sett perfekt redan då. Och det man kan läsa är då att Jarl och så har det varit ett antal namn, och sen står det stenen efter Gerfast, sin fader. Men det roliga med nyfyndet var att vi fick äntligen huvudet på den här fågelfiguren. Och då ser man att fågelfiguren har en liten krona på huvudet, och att det här måste vara en påfågel. Och påfågeln var en uppståndelsesymbol, och den intar ju samma plats som där korset brukar vara. Så att det här är säkert, den är ju placerad där med en viss tanke, och ska säkert ses som just en kristen symbol. Sen var det roligt också att man kunde bekräfta att stenen var ristad av runristaren Fot. Det ser man väldigt tydligt om man jämför de här 2 stenarna, och den här stenen till höger är ju då signerad av Fot och finns i Östra Ryds kyrka. Och Fot, han var ju en av de mest produktiva ristarna i Uppland, och karterar man hans stenar så får man den här spridningskartan, och då ser vi att han har varit ända från Stockholmstrakten och upp en bra bit norr om Uppsala. Och den gröna pricken där, det är faktiskt Hagby kyrka, så långt åt väster kom han. Men man undrar ju nu, är det bara, vad gör egentligen runforskarna och runologerna? Kommer de bara ut när alla
andra, när andra har upptäckt saker, när allmänheten eller arkeologer från olika ställen ut och jobbar. Nej, vi försöker faktiskt dra vårt strå till stacken också. Och som avslutning så tänkte jag ge ett exempel från Lojsta kyrka på Gotland. Det är nämligen så att om man går in i Lojsta kyrka så finns det i dörrsmygen den här inskriften med runor som faktiskt är skriven med rödkrita direkt på putsen. Och det finns ett årtal också, 1552 tror jag att det står. Och läser man runorna här så står det så där, vilket betyder ungefär: en var som läser detta, den må bära pris. Och runorna här är då typiskt medeltida runor, men inskriften är uppenbarligen gjord en bra bit in på 1500-talet, alltså nyare tid. Och går man ytterligare in i kyrkan så finns det mer såna här texter skrivna med rödkrita, men den här är fruktansvärt illa åtgången och ingen har egentligen försökt läsa den på väldigt, väldigt länge. Utom P.A. Säve som 1864 gjorde en avteckning av den. Och jag många gånger tänkt att jag ska försöka något. Eftersom ingen har försökt på så lång tid, går det att läsa någonting? Går det att förstå någonting av den här inskriften? Och som ni såg, den är ganska svag och det är många, många rader. Men jag gjorde ett allvarligt försök och började rita av runor en efter en, men jag begrep ingenting till att börja med. Eller tills jag plötsligt bara tittar ner och sen på en rad en bra bit längre ner så plötsligt så ser jag någonting. Det här. Precis. Jo, det jag ser. Man kan tro att det står OBK här. Men det var inte så jag läste. Jag såg nämligen att det står ju OPQ. Och då läser man resten. R, S, T, U och så vidare. Det visade sig att det fanns ett runalfabet i alfabetsordning skrivet här. Någon gång på 1500-talet. Och det är väldigt ovanligt att man ställde upp runorna på det här sättet. Det var ju Futhark-ordningen som gällde. Men det finns ett fåtal exempel, bland annat på Öland, Gärdslösa kyrka. Men det roliga med den här alfabetsuppställningen, det är att det här uppenbarligen anpassas efter forngutniska. För forngutniskan har inget ä och inget ö. Och det finns inte med i den här runraden. Så att det här är runor för att skriva forngutniska. Och de liknar väldigt mycket det här alfabetet som bröderna Magnus publicerade nere i Rom 1554 och 1555. Och det här alfabetet spreds väldigt mycket och det kom tillbaka till Norden. Och många sentida runiskrifter från 1600-talet och 1700-talet bygger på det här bröderna Magnus alfabet på olika ställen i Norge, i Danmark, i Sverige. Men frågan är varifrån de fick sitt alfabet. Men bröderna Magnus, de var födda i Linköping. Gotland tillhörde ju Linköpings stift. Jag tror alltså att det är ett gotländskt alfabet som de har fått tag på. Som de har tagit ner till Rom, som de har tryckt och sen som har spridits tillbaka med de tryckta böckerna till Norden och gett upphov till en helt ny runtradition. En sentida visserligen. Så, det går att göra nya upptäckter även om man är runolog och inte har möjlighet att gräva upp stenarna. Så min uppmaning, efter att ha pratat kanske lite för länge, är att det finns mycket kvar att finna och utforska. Och min uppmaning är som sagt att ut och upptäck runor. Ja. Ja, tack. Magnus. Ja, tack. Du, en kort fråga. Ja. Fot, som det då heter på skånska. Ja. Var han en professionell aktör eller var det storhetsvansinne? Jag tror han var professionell. Ja, som fick betalt. Ja. De röda prickarna var de signerade stenarna. Och de är 8 stycken av ungefär 80. Så 10% har han faktiskt bara signerat. Så han var så pass känd så att han behövde inte sätta ut sitt namn. Och det ser nästan ut som han växlar stil lite grann. Som han bara har signerat en sten i varje stilriktning. Så att jag tror inte han behövde göra så mycket egen reklam. Dela ut lappar och sånt där. Ja. Vi tar en mikrofon här. Så kommer det in på filmen som också. Så de som lyssnar via där. Här, i mitten. Ni får vifta. Bara nyfiken. Varför tänkte kyrkoherden nej?
Och nej. Jo, nej, det syftar på en artikel, om det var en tidningsartikel eller någonting på nyheterna. Det var att kyrkoherden sa att han var lite orolig när det skulle komma dit en arkeolog och följa den här schaktningen då. Så att det var faktiskt innan stenen kom upp, och sen när stenen kom upp så blev han väldigt, väldigt glad, ska tilläggas. Det kommer bli den nya attraktionen, och Hagby som ort har ju nu verkligen fäst på kartan i och med det här fyndet. Nästa fråga. Ja. Västergötland, finns det mycket runor där? Det finns ganska gott om runor där. Det finns ja, vad kan det vara, säkert 150 runstenar, och det finns väldigt mycket medeltida inskrifter också. Och så finns det ett antal såna här urnordiska inskrifter. Och två guldbrakteater också. Det påminner mig, vi har ju en dröm tillsammans att vi ska göra ett poddavsnitt om varje län i hela Sverige. Det vet vi inte riktigt när det kommer att hända. Men mest utmanande skulle ju vara de län där det finns nästan inga alls, har vi kommit fram till. Ja, just det. Göra ett helt program om Dalsland till exempel är extremt svårt. Å andra sidan, däremot om man har väldigt mycket, som till exempel Uppland, så är det ju svårt. Vad ska man välja? Sparlösa stenen. Sparlösa stenen finns ju i Västergötland också. Sen har vi tre stenar i våran socken. Ja. Våran sockna. Jo då, det finns gott om. Och det finns mycket. Västergötland, det är nämligen så att varje svenskt landskap har sin speciella prägel. Och det var det vi också hade idén om när vi skulle göra de där programmen. Att se vad är det som kännetecknar varje landskap när det gäller runor. Jag tror det får bli när vi blir pensionärer. Ja, vi hinner det. Kanske. Fler frågor, vi hinner faktiskt någon till. Ja. Passa på. Magnus, du är ju kvar hela eftermiddagen, ja, också, eller hur? Ja, jo det är. Ja, men det är bra. Mm. Då kan man ta specialfrågor där. Tack så hemskt mycket, Magnus. Ja, tackar. Tack.